2013-14, Salmi Extreme designmässigt så kommer det bli ett extremt mycket färgglatt år. Lysande färger och kromade färger, så konsumenterna kommer bli väldigt, väldigt nöjda. Skoplattformen fortsatt naturligtvis. Hade ju ett försläppta på Race-serien som har funkat otroligt bra för oss. Två personer som vann VM-guld i svenska landslaget av innebandy. Samtidigt har vi en liten VM-turné i handboll just nu med där faktiskt finns två spelare som kör ut med Race-skor nu. Så att det är en dundersuccé för oss. Vi kommer bredda den, utveckla den. Lite mer nya färgställningar, olika modeller. Det kommer bli fantastiskt. Skaffmässigt så på Salmi bygger vi naturligtvis vidare på vår dundersuccé i Tip Curve. Svårt att göra det bättre, men jag tycker vi har lyckats med det. Lite spännande nyheter där i skaften. Extreme, Slim Twisten, kommer trycka ännu hårdare på nästa år. Kommer ut i fantastiska nya färgställningar. Konsumenten kommer bli supernöjd och sist men inte minst har vi ett nytt blad på gång också.